Hallå gänget. Men det skulle jag säga. Hallå gänget. Idag är det ännu en dag och ännu en ny julklapp från Klass Olsson. Nej. Den är stor. Ja. En 3D-printer. Häng med. Okej, 3D-printer. Med den här maskinen kan man skriva ut nästan precis vad som helst. Men först måste man installera den. Nej. In vilket ladd? Filament. Oh! Ladda spolen genom ett enkelt knapptryck. Nu värmer den här upp sig till 220 grader, precis som när man ska baka en muffin. Oj, nu ringer det! Hallå? Det är inte så här. Sätt igång 3D-printen. Okej, datorn. Så, den här ytan på skärmen, det är den. Så nu kan man lägga in saker här. Om jag till exempel lägger någonting där, ja då kommer det hamna där. Kan man printa ut oss själva? Alltså jag kan inte rita oss själva, men vi kanske kan hitta någonting här. Ja, titta! Yeah! Så jag kan bara ladda ner den alldeles gratis. Jag kan lägga in allting här. Titta, ja. Kroppen. Sen är det bara att lägga allting på rätt plats och trycka på print. Nu kör vi! Nu är det klart! Kolla vad coolt alltså. Det är du och det är jag. Kolla här. De är lite större än vanliga Lego-gubbar, men det är ju vi också. Och där kom den! Fatta drömmen, när vi var små, då byggde vi jättemycket med Lego. Tänk att bara kunna skriva ut de bitarna man behövde utan att behöva leta efter dem. Det var ju toppen. Fattar du? Lego-gubben är ihopsatt! Det är lille jag. Han är inte bra lik dig, du. Va? Är han för blek? Idag ska vi måla. Lite annorlunda, inget fel att vara. Det ser ut som att han har någonting på hjärtat. Självklart kan jag göra det! Svarta brallor. Kolla vilka tjusiga byxor! Blå jeans, precis som jag vill ha dem! Kolla! Faktum är att jag har letat efter skor i precis den här färgen, men de finns inte. Vart är såna? Så! Brun lera. Jag tänkte att skulle man kunna göra en cool frilla med detta. Så där. Nej, hej! Nykammad och fin för kamera. Så, jag är ganska nöjd. Rött, gult och lite svart. Hallå gänget! Men jag är nöjd. Det är faktiskt väldigt fint. Är det det? Det ser ut som en M&M-kula. Vänta. Vad har du för bild av din frisyr? Du. Den luggen. Det är inte så lätt Daniel. Nu är den färdig! Är det hållningen med dig? Allt stämmer på pricken! Det här är ett gott argument att köpa en 3D-printer. För att kunna printa ut sitt eget Lego. Hallå gänget! Men det skulle jag säga! Nej! Jag är helt knäckt, jag är förkyld. Det är någonting med min näsa. Det finns bara en sak som får mig på lite bättre humör när jag är allergisk. Det är högljudd musik. Därför tycker jag att vi trycker ut en flöjt. Man kan välja vad som helst. Det är hela idén. Vad hade ni velat trycka ut i en 3D-printer? Här! Bird whistle! Pikachu! Jag väljer dig! Jättekul. Nu ska jag måla den gul. Tycker ni att det här är exakt i Pikachu-färgen? Skriv gul i kommentarsfältet. En liten fågel som sjunger gotigotito. Kolla på det här. Det kan man använda när man vill vissa till sig. Vänner och bekanta när man har någonting att berätta till exempel. Kom, kolla min nya tuta! Sådär. Jag behöver inte göra en speciell fågel, jag gör en röd bara. En röd liten kofågel som sitter där och sjunger. Ah! Jag har förstört den! Vad hände? Jag blev inte nöjd med fågeln! Nej! Det
Jag gör den blå istället. Pikachu, jag väljer dig! Twitterfågeln, jag väljer dig! Pikachu, kasta din blixt! Aj! Twitterfågeln, skriv ett inlägg på 72 tecken! Ja, det här är väl... Ja, vilken start. Det här är ju något otroligt fräckt. Man kan alltså hemifrån sitt lilla pojkrum, eller flickrum, bygga en liten båt och ta sig därifrån. Är man sugen så kan man vinna lite av det vi printat ut idag. Vi kommer att tävla ut det. Och vi har faktiskt ändrat tävlingsreglerna lite grann. Nu räcker det att skriva jullimmet här nere i kommentarsfältet. Eller i kommentarerna till någon av våra Instagram-bilder kanske. Just det, så skriv här eller på Instagram någonstans ett roligt julrim på de här 3D-printgrejerna och hashtagga med julrim så kanske ni vinner dem. Och då kan ni också tävla på de gamla avsnitten förstås och även på de kommande. Självklart! Så titta på dem och tävla och ha det gött. Hej!